Hej och välkomna till AFA Försäkrings digitala seminarieserie. Jag heter Michelle Nordmark och jobbar med partsrelationer och försäkringsvillkor på AFA Försäkring. AFA Försäkring är ju ett bolag som ägs av arbetsmarknadens parter och har kompletterande försäkringar till socialförsäkringen. Idag så står jag här med Claes Jansson. Han ska få presentera sig själv lite senare. Och vi brukar ju normalt sett ha seminarier live, och i slutet eller i början av februari så hade vi faktiskt förmånen att få höra Claes när han presenterade sitt delbetänkande. Och idag då ska vi få höra slutbetänkandet, en sjukförsäkring anpassad efter individen. Idag så gör vi så att Claes kommer gå igenom sitt slutbetänkande, och sen efter det så kommer jag ställa några frågor till Claes som jag tror kan vara av intresse. Då lämnar jag över ord och bild till Claes. Mm, tack så mycket. Vi lämnade ju ett slutbetänkande 29 januari i utredningen En trygg sjukförsäkring med människan i centrum. I januari 2019 så lämnade vi ett delbetänkande, Ingen regel utan undantag, och som Michelle nämnde så lämnade vi ett delbetänkande också i januari 2020, En begriplig och trygg sjukförsäkring med plats för rehabilitering. Och det var ju egentligen huvudbetänkandet som handlar om normalt förekommande arbete. Till min hjälp här i utredningen så har jag haft utredningssekreterarna Carl-Johan Hart och Tommy Sundhag. Uppdraget här som vi hade i det här slutbetänkandet, eller det som var kvar, det var att utreda behovet av anpassningar av försäkringsskyddet för personer med timanställningar och andra tidsbegränsade anställningar. Och de här personerna kommer vi att kalla fortsättningsvis behovsanställda. Vi skulle också utreda möjligheten att ta vara på den enskildes arbetsförmåga vid partiell sjukskrivning, och vi skulle se över det gemensamma projektet som Försäkringskassan och Sahlgrenska sjukhuset bedrev för att underlätta för heltidssjukskrivna cancerpatienter att arbeta på sin arbetsplats. Jag kommer lite kort att gå igenom regelverk och rättsläge för de här förhållandena som vi tittade på nu då. Rehabkedjan utgår ju från att man är anställd, och i vissa fall även egenföretagare omfattas av rehabkedjan. Första 90 dagarna så är det vanliga arbetet eller annat lämpligt arbete som arbetsgivaren tillfälligt erbjuder som man prövas emot. Dag 91 till 180 så är det omplacering till annat arbete hos arbetsgivaren. Och från dag 181 så prövas man mot normalt förekommande arbete. Men där finns det vissa undantag som heter särskilda skäl och oskäligt. Jag går inte in på dem närmare. För behovsanställda så gäller det att avgörande för rätten till sjukpenning är vilket arbete arbetsförmågan bedöms emot. Är det det ordinarie arbetet som man ska prövas emot, eller ska man prövas mot normalt förekommande arbete? Arbetslösa, de bedöms från dag ett mot normalt förekommande arbete. En behovsanställd som har ett inbokat arbetspass bedöms mot arbetet, och en behovsanställd som inte har några inbokade arbetspass, de betraktas som arbetslösa. Men första 14 dagarna kan en skälighetsbedömning göras om man saknar inbokade arbetspass. De problem som vi identifierade för behovsanställda var följande då.
Det är otydligt om en behovsanställd är att betrakta som anställd eller arbetslös när rätten till sjukpenning bedöms. Och sen så är det så att fler nekas sjukpenning när det betraktas som arbetslösa. Och de som är arbetslösa får ofta en lägre ersättning. Där är maxbeloppet för arbetslösa 543 kronor per dag i sjukpenning. Tillämpningen är också problematisk ur ett jämställdhetsperspektiv då. I kommunerna är till exempel 81% av vårdbiträdena kvinnor och 49% har någon form av behovsanställning. Den här bilden visar att det är svårare att få sjukpenning om man betraktas som arbetslös. Den blå kurvan visar initiala avslag för arbetslösa. Den röda kurvan avslag i pågående ärenden för arbetslösa. Och den grå kurvan avslag i alla pågående fall. Och då ser man det att det är ju betydligt större risk och inte få någon sjukpenning om man betraktas som arbetslös. Våra förslag då för de behovsanställda, det är de här då. Vi säger det då att en försäkrad som är behovsanställd ska få sin arbetsförmåga bedömd mot behovsanställningen om det kan antas att hen skulle ha arbetat om hen inte hade varit sjuk. Och det här är egentligen samma regel då som gäller de första 14 dagarna i ett sjukfall. Det regleras i 27.11 socialförsäkringsbalken de första 14 dagarna. Vårt förslag gäller bara under dag 15-90 och därefter ska de behovsanställda prövas mot normalt förekommande arbete. Och varför har vi stannat då vid dag 90? Jo, de behovsanställda, det är ju ett mellanting mellan anställda och arbetslösa. Och dessutom så blir det ju svårare och bedöma om man skulle kunna antas arbeta om man inte hade varit sjuk ju längre tiden har gått. Och efter dag 90 så ska ju anställda bedömas mot arbete som arbetsgivaren kan placeras till. Och om man inte hade gränsen vid dag 90 för de behovsanställda skulle ju de komma i ett bättre läge än anställda. Ja, vad är då en behovsanställning? Ja, det är ju inte något arbetsrättsligt begrepp. Utan när vi pratar om behovsanställda så pratar vi ur ett socialförsäkringsrättsligt begrepp. Det omfattar timanställda och andra tidsbegränsade anställningar som kallas vid behov. Och det är arbetsgivarens behov som styr rätten till arbete. Det kan alltså röra sig om en mängd olika anställningsformer eller anställningsavtal. Det finns ju en flora, det är extra anställningar, anställning extra, enstaka dagar, sms-anställningar och så vidare. Våra förslag omfattar inte de som avslutat ett vikariat, en projektanställning eller liknande. Vi har kommit fram till det att det blir för svårt att avgränsa mot den här gruppen då. Till exempel vikarier som slutar sin anställning. Det blir problematiskt att avgränsa mot andra som också är arbetslösa och arbetssökande. Så därför tar vi inte med dem. Det blir alltså så att en lärare som är vikarie under terminen och som kanske sannolikt skulle få en fortsatt anställning nästa termin omfattas inte av våra förslag. Ja, vad innebär då begreppet det kan antas? Ja, det krävs inte att det är styrkt att den försäkrade skulle arbeta om
hen inte hade blivit skjut. Men det måste dock göras troligt. Det ska vara en helhetsbedömning som innefattar arbetsgivarens inställning men också hur man har arbetat före sjukfallet. Och då säger vi det att i normalfallet så bör man bara gå tillbaks 3 månader före sjukfallet. När det gäller partiell sjukpenning och arbetstidens förläggning så är regelverket så här. Grundprincipen är att arbetsförmågan ska bedömas dag för dag. Vid partiell sjukpenning ska arbetstiden reduceras med lika mycket varje dag. Men då finns det ett undantag som Högsta förvaltningsdomstolen definierat i en dom där man talar om medicinskt motiverat. Då ska man kunna göra undantag från den här principen. Bedömningsperioden för nedsättning av arbetsförmågan ska normalt sett vara 14 dagar eller veckoarbetstiden säger man i första hand och max 14 dagar. Och det här är Försäkringskassan som anser det här, men det finns flera rättsfall där man har haft längre perioder, upp till 6 veckor då, som man har kunnat jobba partiellt under. När det gäller heltidssjukskrivna som vill komma in och jobba lite grann trots sin heltidssjukskrivning så anser vi att regelverket utesluter inte att man kan komma in och jobba lite grann en dag trots att man är heltidssjukskriven. Dock kan man ju förstås då inte få sjukpenning under den här dagen. Det är ju viktigt att skilja på bedömningen av arbetsförmågans nedsättning och rätten till sjukpenning för en viss dag. Arbetsförmågans nedsättning det beror ju på en mängd faktorer och det kan inte reduceras till en fråga om arbetade timmar per dag. De problem då som vi har sett med arbetstidens förläggning och partiell sjukskrivning är de här. Arbetstagare och arbetsgivarorganisationer tycker samstämmigt att det nuvarande regelverket inte är flexibelt och kan motverka återgång i arbete. Man upplever också att det är ett administrativt krångel. Till exempel så kan det vara så att en heltidssjukskriven funderar på att börja arbeta en fjärdedel, men det är praktiskt svårt att bara arbeta 2 timmar per dag hela tiden. Så därför kanske det inte blir av då att man försöker trappa upp arbetstiden. Försäkringskassan tycker också att regelverket är problematiskt. Medicinskt motiverat är ju inte anpassat till arbetsförhållandena, till exempel för utryckningspersonal. Det kan ju vara en ambulansförare kan ju inte bara avbryta utryckningen för att han eller hon har arbetat klart sina timmar. Vi ser också att fler skulle kunna vara partiellt sjukskrivna om reglerna var mer flexibla. Dessutom är det ju så då att medicinskt motiverat kan betyda olika saker. Det blir svårigheter i tillämpningen. Vad är en godtag motivering? Här har Högsta förvaltningsdomstolen som jag nämnde, de avkunnade en dom där de angav medicinskt motiverat. Och i den domen den handlade om en lärare som var sjukskriven med 1/4 men ville vara ledig varje onsdag då. Och i det här målet så uttalade läkaren att läraren skulle behöva den här förläggningen av arbetstiden
för att klara sitt arbete nöjaktigt, som det står då. Och det låter kanske inte direkt som en medicinsk motivering, men trots det så ansåg HFD att det var det begrepp man skulle använda. Erfarenheterna från det här cancerprojektet i Göteborg också, det var ju det att nuvarande regelverk är inte tillräckligt flexibelt. Där var det ju flera heltidssjukskrivna som gick på behandling, men många ville arbeta lite när de kände sig bättre. Men man avstod eller gav upp för att man tyckte reglerna var för kantiga. Är det då någon nytta med mer deltidssjukskrivning? Jo, det finns ett visst forskningsstöd för att deltidssjukskrivning underlättar återgången i arbete. Sen så är det så att vid psykiatriska tillstånd så kan en gradvis återgång i arbetet, om den kan ske flexibelt, så är det ofta en viktig del i rehabiliteringen. Och det här stöder vi på ett utlåtande då som vi har tagit in från medicinedoktor Alexander Vilcek. Ja, den här bilden visar andelen med partiell sjukpenning 1994 till 2019. Och då ser man ju det att det var en ganska stor ökning av partiell sjukpenning mellan 2002 och 2007. Och det visar ju på att det faktiskt finns möjlighet och använda sig mer av partiell sjukpenning. Anledningen till att den här ökningen blev så kraftig då, eller började 2002 och några år framåt, det var nog det att regeringen hade framhållit i en proposition strax innan att deltidssjukskrivningarna borde öka, och dessutom så hade Försäkringskassan de bedrev det så kallade halveringsprojektet under den här tiden då för att minska sjukfrånvaron. Ja, vad är våra förslag då för att komma till rätta med de här problemen? Jo, vi säger det att partiell sjukpenning ska kunna beviljas utifrån en förläggning av arbetstiden som inte försämrar möjligheterna till återgång i arbete. Det kan vara så att jobba för flexibelt då, det kan faktiskt försämra möjligheterna till återgång i arbete. Det finns vissa psykiska sjukdomar där det är viktigt att gå till arbetet varje dag, och de bör alltså inte jobba för flexibelt. Vi säger det att Försäkringskassan måste samverka om arbetstidens förläggning med den försäkrade, sjukskrivande läkare och arbetsgivaren. Och det är ju viktigt att komma ihåg det, att det är ju arbetsgivaren som slutligen behöver medge om förläggningen av arbetstiden fungerar på arbetsplatsen. Det är ju liksom ingen ovillkorlig rätt att jobba flexibelt. Vi säger det också att om man vill arbeta i begränsad utsträckning trots hel sjukskrivning, så ska Försäkringskassan samverka med arbetsgivaren och läkaren för att försöka tillvarata arbetsförmågan och på sikt underlätta återgången i arbete. Och det är ju förstås viktigt här också att en samverkan sker med arbetsgivaren innan, att det fungerar på arbetsplatsen och komma in och jobba lite grann. Och det här uppmärksammades ju särskilt vid det här cancerprojektet. Ja, vad blir det då för konsekvenser av våra förslag?
de grupper som vi definierar då som behovsanställda, det är mellan 100 till 150 000 personer då. Och om de här personerna skulle få sjukpenning i lika stor utsträckning som anställda då, så skulle det röra sig om en 10 000 till 15 000 personer som skulle kunna få rätt till sjukpenning. Men det är ju bara under dag 15 till 90. Det här skulle innebära en kostnadsökning på mellan 90 och uppåt 130-140 miljoner. Men det skulle ge ökade möjligheter att tillvarata arbetsförmåga vid partiell sjukpenning och vid arbetsförsök. Om de partiella sjukskrivningarna ökar så ger ju det besparingar, men det här är ju väldigt svårt att uppskatta. Vi har ett exempel i betänkandet som är det att om 2% av dagarna med hel sjukpenning skulle ersättas med halv sjukpenning, då skulle det innebära en kostnadsminskning med 300 miljoner. Så att, ja, nu vet man ju inte hur det här kommer att slå, om den partiella sjukskrivningen kommer att öka så mycket. Det är väldigt svårt att göra de beräkningarna. Fler konsekvenser är ju att arbetsgivaren får utökade möjligheter för flexibla lösningar vid anpassning och rehabilitering. Försäkringskassan ges bättre förutsättningar att tillvarata arbetsförmåga vid deltidssjukskrivning. Och det här gynnar ju också samarbetet mellan Försäkringskassan och hälso- och sjukvården och även de här nya rehabiliteringskoordinatorerna. Ja, det var det jag tänkte säga om vårt betänkande som ser ut så här. Tack så mycket. Ja, Claes. Då tänkte jag ställa några frågor till dig utifrån det här slutbetänkandet som ni har gjort. Bara för att kanske förklara lite mer, och så kanske att jag är lite trög då och inte hänger med på alla svängar och så vidare. Mm. Hur är det tänkt att de som är behovsanställda, ska de själva hålla reda på det, eller ska Försäkringskassan förutsättningslöst utreda om man är en så kallad behovsanställd vid sjukanmälan, så att säga? Ja, vid sjukanmälan så anger man ju sitt yrke då och sina anspråk på sjukpenning. Så det får ju bli en kombination som med alla sjukpenningärenden. Kassan får i vissa fall utreda då, och det gör de ju redan idag, om man är behovsanställd eller inte. Det är ju, vi fyller ju bara på reglerna som gäller redan idag för de första 14 dagarna och ja, men det går utökar dem. Oftast går det ju till så att det är arbetsgivaren som skickar in efter dag 14 och skriver att nu är Nisse sjuk, så att säga. Och sen får man ansöka om sjukpenning. Är det i själva den processen det här ska utredas, eller är det eller ska man ansöka som en arbetslös? De får ju ansöka som en arbetslös, okay, eftersom de behovsanställda sällan får sjuklön. Fast om man har en överenskommen så ska man göra rätt till sjuklön. Så ser ni några problem med att det krockar mellan sjuklönelagen och den här eventuellt tänkta förmånen? Nej, det gör vi. Det kan ju vara så att man har ett inbokat arbetspass de första 14 dagarna och på så sätt har rätt till sjuklön. Sen tänkte jag det här med partiellt sjukskrivning. Är det så partiellt så att nivåerna i sjukpenningförsäkringen också förändras, eller är det bara förläggningen av nivåerna som kommer förändras?
Det är bara förläggningen av nivåerna. Däremot så för de behovsanställda då så säger vi ju att maxbeloppet 543 kronor inte ska gälla för dem då om man får sjukpenning. Men så om jag har förstått saken rätt då, så man kan inte bli sjukskriven på 60% och få ersättning från Försäkringskassan på 60%. Nej, utan det är fortfarande 25, hälften och 75. Ja. Däremot så är det flexibilitet i förläggningen hur man lägger den här tiden man är borta från arbetet. Ja. Nej, vi har stannat vid att ska man ha procentsatser, det är en väldigt stor och omfattande utredning som det skulle behöva göras då, och det är förmodligen ganska administrativt krångligt både för Försäkringskassan och för arbetsgivare. Ja. Jag tänkte, vi som båda är lite insatta i det här med sjukförsäkringen och sådär, ser ni några problem med det här med definition av vad en sjukperiod är, om man då har en väldigt flexibelt sätt att se på när man ska vara borta från arbetet eller inte? Ja, vi tar upp den här frågan i betänkandet då. Det kom ju en dom från Högsta förvaltningsdomstolen 2018 då som behandlade det här då, och den talar ju just om det här då, att så länge arbetsförmågan är nedsatt så avbryts inte sjukperioden. Ja, jag tänkte vi stannar där, men så tänkte jag säga också då att alla bilder som Claes har visat och syns, de finns ju också på vår hemsida, och där finns också ett antal andra seminarium som kan vara väldigt intressanta att titta på. Så gå gärna in och titta och fortbilda er och lär er mer om hur den svenska modellen och hur det svenska socialförsäkringssystemet fungerar och vilken forskning som bedrivs inom arbetsmiljöområdet. Och så säger vi tack från AFA, och som sagt, gå in på hemsidan och titta på våra seminarier.